Det blev känt som justitiemord och rättsskandal. Men sju tidigare okända permar utmanar nu författaren Jan Guillous stora avslöjande om raggamordet i Skåne i slutet av 70-talet. Podcastens Spårs granskning visar att den hyllade och numera avlidne reportern Hannes Råstam, mest känd för avslöjandena kring Thomas Quick, var helt övertygad om att fallet inte var något justitiemord och att Kate Cederholm, som friades efter Guillous granskning på 80-talet, i själva verket var skyldig. SVT-profilen Janne Josefsson var med när Råstam först engagerade sig i fallet. De hämtade tillsammans de nu aktuella pärmarna, hemma hos den numera avlidne SVT-reportern Janne Mattsson. Också gick upp på vinden och hämtade ett stort antal pärmar som lades i några lådor som Hannes också rent fysiskt tog med sig hem till sin bostad och plöjde. Och till mig har han sagt att han var helt övertygad om att det här stämde inte, det här att det skulle vara ett justitiemord. Och jag kommer ihåg... Cederholm var skyldig alltså? Ja, han var övertygad. Josefsson säger att han ändå höll sig borta från Råstams granskning eftersom det fanns en konflikt mellan honom och Jan Guillou. Jag vill inte vara med i det projektet av det enkla skälet att det skulle uppfattas som någon slags fight med mig och Jan Guillou. Vi har ju fightats i olika sammanhang och har olika uppfattningar om allting. När Expressen möter Guillou i hemmet i Stockholm avfärdar han det nya Råstamspåret. Han menar att det är ett led i journalisters ständiga hetsjakt mot honom. Det är många journalister som har gjort, och då har ju regel syftet varit att visa att Kate Cederholm var skyldig och att jag är någon sorts bedragare som har lurat högsta domstolen och hovrätt och allt genom den lömskaste form av journalistik man kan tänka sig. Han lyfter fram att han haft disputer både med Janne Mattsson, SVT-reporten som hade materialet som Råstam granskade, och Janne Josefsson som till viss del arbetat med fallet. Jo, nej, för Janne Josefsson är det nog en våt dröm att kunna leda i bevis att Kate Cederholm-historien var bara fejk från början till slut. Det innebär att Janne Josefsson är den största avslöjaren i Sveriges Television någonsin. Jan Guillou säger att dessa motiv även måste ha präglat Råstams granskning. För Råstam var ju känd då för en nästan kirurgisk precision i sitt grävande. Han var en erkänt duktig grävare och så. Det måste vara förbryllande för dig ändå att han hade den uppfattningen. Nej, det var det inte. Alltså han är bara en av många journalister som har gett sig på den här historien i avsikt att bevisa att raggarna var skyldiga och att jag är en skurk som har lurat högsta domstolen. Det förvånar mig efterhand väldigt mycket att höra att han skulle ha tillhört de som vill sätta dit mig hellre än att fria oskyldiga människor. Guillou hoppas nu istället att fallet ska ta en helt annan riktning. I podcasten Spårs granskning finns nu uppgifter om två vittnen som kan ha kört det påstådda offret Bo Göransson en dag innan brottet ägde rum. Det skulle betyda att inte bara Cederholm utan alla de dömda i raggargänget är oskyldiga. Det kan leda till det.